som prickade rätt på alla instrumenter, då, är det, då har man vunnit alltså en fribiljett till Sirius Bandy. Och då, för att få den här fribiljetten då, så skriver man upp sitt namn ute på en lista som ligger ute i baren där. Sen får man alltså i september en fribiljett hemskickad alltså. Ja, det är sant alltså. Vad fint. Men nu kan i alla fall ni som har ryggstöd luta er bakåt och slappna av ännu mer. För nu ska vi sjunga två sånger om vila. Och vila kan ju vara olika saker, så det här är en tolkningsfråga. Men man skulle kunna tänka sig att den första handlar om den vila man kan finna hos och med en annan person. Och den andra kan handla om den vila man kan hitta i sin egen inre styrka. Vi sjunger Utan dina andetag av Joakim Berg i arrangemang av Anders Klint. Och sen Blå vila av Anders Bromander efter en text av Anders Lindgren. Och som av en ren slump så är det vår körledare också, Anders.